i ämnesbytning. Är det någon här som har varit förälskad? Är det någon här som är förälskad? Peter, är det någon här som är nyförälskad? Är det någon som är här med sin käresta? Ja, men kolla på er, era lyckliga jävlar. Går ni runt på stan och håller varandra i handen? Nu pussas de också. Jag kan berätta för er. Det kanske känns bra nu. Men vänta bara. Helt plötsligt från ingenstans så kommer den ena parten att ringa till er. Och dumpa er. På telefon. Från Berlin. Och så kommer ni stå där själva i lägenheten och kasta stearin. Alltså stelnad stearin, för att det kan man ju inte, det gör ju ingenting om det går sönder. Och så kommer ni fortsätta kasta det, packa ner alla era saker i flyttkartonger, packa upp dem igen, packa ner dem igen, titta på Frost. Heter den det på norska? Och 50 Shades of Grey. Läsa boken om Breivik, och sen Seierstads bok om Breivik. Vad gjorde jag mer? Alltså detta skedde under två dygn. Jag lyssnade också på en amerikansk artist som heter Possessed by Paul James. Till slut kommer det att hända. Men en dag, en gång för länge sedan, så var jag i era lyckliga tillstånd. Jag tänkte läsa en dikt om era lyckliga tillstånd. Så det här är alltså till 100% njut så länge det varar. Jag är med er. Jag tror på er. Bitra, har du varit förälskad? Lyckligt. Ja, detta är också en översättning av en Beyoncé-låt som heter Love on Top, kan ni den? Ja. Så bara, jo, har du varit förälskad? Lyckligt. Ja, bra. Fan. Är det bara jag? Som har passerat alla stadier av förnedring. Jag var på Tinder när man började så här. Först skaffa Tinder och sen så börjar man swipa ja på alla som är lite fulare än en själv. Där befinner jag mig. Okej, kör på. Kärlek. Ge mig rytmen. Ja, jag kan inte hålla på. Jag fortsätter. Ja, jag fortsätter. Det är så bra. Gulle gull. Ge mig rytmen. Jag behöver den. För det jag lärt av livet är att det är inte över än. Äntligen. Så finns din röst i telefonen under stjärnorna och månen. Hey baby. Ser du glöden, det är glöden från den himmel som lyser över oss. Över gator, tomhet, vimmel. Och jag vill bara säga att jag hör dig. Och att jag smälter när du rör mig. Du är min sol i februari. Den jag alltid stannar kvar i. För nu, nu är allt ett du. Och de säger att jag ler som en annan idiot. Men det finns en tyngdlöshet i livet. Jag vägrar stå emot. Vi är den punkt där alla känslor möts. Som en spegel mot en spegel. Så blir vi evigheten, baby. Och du är min enda regel. När vi dansar i väg natten. Och jag blir eld. Och jag blir vatten, hörru killen. Om du villen gör jag allt för den promille. Dina läppar är champagne. Och ditt blod är alkohol. Och jag dricker dig. Ja, det är lite snuskigt. Jag dricker dig. Våra kroppar blir ett skål. När jag faller i din famn. Berusande du. Dina händer. Ja, ditt namn. Detta rusande nu. Inte då. Inte sen. Utan äntligen. Äntligen. Och jag kysser dig. Igen. Och igen. Oj, oj. Och de andra, nu blir det lite allvarligt här. De andra, de säger att kärleken gör ont. Och tro fan det är sant. Inget är perfekt och inget är konstant. Den kräver dig på hudlöshet. Den kräver dina tårar. Den ömmar och den värmer. Sen sliter den och sårar. Den förnedrar dig till mörkret för en fåfäng liten chans. Men sen lyfter den dig till höjder jag inte visste fanns. När du bär mig
utan rädsla. Som min trygghet och min rening, den enda tröst som jag behöver. Äntligen en mening, och nog har jag gått sönder förr när jag begärt det. Men det jag lärt av livet är att det är alltid värt.